du gjorde några väldigt fina skiftningar i klangen ibland. Ibland blev det klangen sådär matt och fin. Jättefint. Det finns faktiskt ett sånt ställe här. Jag ska bara tala om att både Schubert, Liszt och Brahms åtminstone, mycket uttalat, Chopin naturligtvis också, kände en skillnad på att det är en kors tonart. Kors. Det heter på engelska sharp. Du höjer klangen. Det heter sharp, skarpt. Och B tonart. Det betyder flat. Det heter flat. Platta till det. Alltså det är en skillnad på ett cis. Det stämmer ju också väl överens med det ackordet, att det ligger och sen ska det bort. Så släpp långsamt upp pedalen och så kan du vara borta med pedalen där. Och ta gärna lite ny pedal igen om du vill sen. Var du lättar på den, kan du ta direkt där. En gång till.